Janne Pettersen, till början av det klassier så har vi nått dessna räv, jag vinner AP. Nu kom det så attra att spela mot AP i dessa nummer 20, men det blev så inte seger nummer 20. Kvart helt om att det är 0-0 och Argent det? Nej, alltså vi tror inte, vi vill vinna dessa och vi kort och alla dessa, men vi fick smälten in, så vi hade chanser till det och det var bara så där, bara slunch för in. AP har ju så sina chanser, det kunde ju akkurat som enda halka eller? Ja, det kunde jag inte, men vi vill pressa något längre fram i så tar man vet att det är gore kontra och så där vant ju inte men vi vill vinna bästa då tror vi kvar. Då man klarar ju det. Du hade stått näkva större chanser men han får bara skit. Han sa det där. Nu hör det så två europeiska dystra skrån ja långt och hesa vikna höstdagen så spelade hemma det mot i Gefle IF ur Sverige. Men om det gick landskapen sen så kunde jag också vänta att ha Pelluga som håller sig nåt igen att nu och kommer lite bara att stå att är det några som motiverar dig eller några som hemma dig att ha andra drottningar ha på nackan? Det blir lärt. Det är funnast. Det är jämst. Kappen är en länk. Man kommer att vinna några dyster och vara jämt och täppa omkring. Så ser det bara. Vi rönnar kvar och gör det. Nu har vi spelat jämna. Det är inte spettigt. Vi kvar och gör det. Vi stäcker ihop alla. Om vi tittar att det ser europeisk avbörjning nu. Det svenska livet som ändå är nummer 20 i fjol. Ligger nummer 11 nu. Är det här livet som ditt har vänner om att få gollerslid med dig? Ja, så. Vi känner inte livet, men vi får sjönna göra det akkurat bästa och redan få ett gott urslit första dussen hemma och så tar jag härifrån. För att det väldigt gott urslit du när det är. Ja, det är en jävla lag. Jag ska 0-0 eller klarar ut. Detta där, hade mal runt. Det är väldigt gott.